När vi står här i Heden, för 5 år sedan kom jag hit, fylld av ilska, bitterhet och hat. Hade ingen aning vad meningen med livet är. Så jag parkerade min bil i Heden och gick ut och festade på min födelsedag. Jag knarkade ihjäl mig och plötsligt vaknade jag i en källare. Och jag visste jag var död, men jag visste inte varför jag plågades här. Men min själ ropade efter Gud. Jag sa, Gud, om du finns, så snälla kom och rädda mig. Och jag såg ett ljus komma. När ljuset kom och uppenbarade sig för mig, så visste jag inte vem Gud var. Jag tackade aldrig efter honom. Jag sökte aldrig honom. Men efter 2 år sedan så fick jag en bibel av en arbetskollega. Och det stod i bibeln att Jesus var ljuset. Jag gick ner på min knä och bekände mina synder inför Gud. Och jag bara kände hur Guds heliga ande föll över mig. Och jag grät och jag sa, tack Jesus för du har dött för mig. Nu vill jag ge mitt liv till dig. Så jag är här tillbaka. Jag visste inte. Liksom jag är här idag efter 5 år sedan. Och predikar till folk som är ute och dricker. Och knarkar jag sig. Att det finns ett hopp. Gud älskar oss människor. Och han har aldrig gett upp på oss än. Så himmel. Liksom himmelriket är fortfarande öppet för oss. Och gå ut mina vänner. Och gör lärjungar. Och säg vittna för människor. Ni som har bemött Jesus. Och bara tala till människor vem Jesus är, vad han har gjort i ert liv. Använd eras vittnesbörd och bara säg till andra så de kan bemöta Jesus en dag och inte gå i fördärvet, mina vänner. Jag vill välsigna er. Amen. Man och kvinna skapade dem, och vi lever i en värld där ont har blivit gott och gott har blivit ont. Gott har blivit ont och ont har blivit gott. Vi har förvrängt vad som är rätt, mina vänner. Vi har gått ifrån sanningen. Vi har gått ifrån sanningen, mina vänner. För att tillfredsställa vår synd. Och vi försöker bedöva sanningen med lögn för att tillfredsställa vår livsstil. Jesus skapade dem, man och kvinna, för det finns en purpose med äktenskapet. Amen. Det finns en purpose med vårt liv. Halleluja. Att vi lever för att tjäna Gud och leva för Gud och älska Gud. För han har älskat oss först, min vän. Yes. Omvänd dig när det är för sent. Omvänd dig när det är för sent. Vi ser de här prideflaggorna. Vi känner homosexuella som har kommit till Jesus. Och de har blivit fria. De som har begått abort och levt i fördömelsen, Jesus har mött dem och satt dem fri. Synd leder till mer synd. Och det är ganska vassa ord att säga i Sverige. Oj, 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 jag är så fördömande. Men bara sanningen kan sätta dig fri. Det är därför jag predikar sanningen. Halleluja. Jag är inte rädd för att hånas, utan jag är här för att predika om den Guden som har satt mig fri med sanningen. Sanningen är den. Ja, men när du var syndare så kom Jesus och dog för att synda så vi vi drogar våra barn och vi indoktrinerar och sexualiserar små barn. Allt har blivit så ont om oss. Världskrig efter världskrig, kalla kriget efter det där. Egoism, mord, fördärv, vrede, ilska. Vi har ingenting att boasta om, min vän. Det finns ingenting att säga, här är vi människor, det här har vi gjort bra. Vi är onda i grunden. Det är därför vi behöver Jesus. Vad som var omöjligt för människorna, det var möjligt för Gud. Och Gud kom genom Jesus. Han korsfästes på Golgota kors. Han tog all din fördömelse, all din förbannelse, alla dina bojor, all din skam, all din smuts, all din ogudaktighet. Han tog allt på sig så att du skulle bli fri. Och vad väljer du? Du väljer att leva i ignorans. Du väljer att leva och tro att ingenting skapade allting. När skapade ingenting allting, min vän? Varför bedrar du dig själv? Vakna från sömnen, vakna från din koma, omvänd dig
och kom till frälsaren Jesus. Kom till befriaren Jesus och kalla Herrens namn och bli frälst. Amen. Och kalla Jesu namn. Och kalla Jesu namn. Den prideflaggan står för stolthet. Att människor firar stolthet. Att man är glad att jag är stolt och proud för den jag är. Bibeln säger att Gud står emot de ödmjuka, men de ödmjuka ger Gud nåd. De ödmjuka ger Gud nåd, ödmjuka inför korset. Spelar ingen roll, för Jesus kan sätta er fria från det här fördärvet. Jag har sympati med människor som lever i synd. Förstår inte mig fel. Jag har sympati. Jag vet att det är känslor som man har. Men man kan inte göra något saker. Men Jesus, det finns en som kan. Det finns en som är möjlig gjort det för oss. Att vi ska bli fria, men vem hatar inte er? Jag hatar inte er. Utan Herren Jesus kom när han gav sitt liv på korset. Då dog han för alla oss. Det finns frihet i namnet Jesus. Och det finns val. Och kolla hur du klär dig. Det finns val. Och kolla hur du klär dig. Vi lever i en ond värld, mina vänner. Älskar jag. Vi lever i en ond värld. Människor klär sig som präster för er. Får jag fråga vad du vill? Vad vill ni få ut av det här? Vi går runt. Det är fine. Du får se din åsikt hur mycket du vill. Ja. Som alla andra också. Ja. Däremot får man inte använda en förstärkare. Det är det enda som är skillnaden. Ja, rör inte rör på sig heller. Det är förstärkare. Jag förstår det. Och jag vet att när man rör på sig så får man använda det. För vi har sänkt det så lågt. Jo, men lyssna nu. Okay, lyssna nu. Om jag höjer min röst, det kommer låta mycket högre. Men det är det som är själva regeln. Med att man måste, just när man ska ha en förstärkare så måste man ansöka om tillstånd för just det. Utan när man rör på sig. Jo, det måste du också göra. Du nej. När de ska förstärka. Jag får tips om andra som använder förstärkare. Och så länge du rör på dig och tittar på dig så är det okej. Okay. Musiker gör det. De liksom går fram och tillbaks och någon får ha förstärkare. Nej. Liksom vi går, vi står inte på ett ställe utan vi rör på oss. Så vi inte stör folk. Så vi rör på oss. Ja, jag vet inte om det är 100% sant så. Men i så fall så är det ju inte inom ett specifikt område som det gäller. Utan då är det så i så fall... Flytta oss typ ja, men, 6 meter från... Men om du säger så här, om du skulle gå och köra dina predikningar härifrån och så upp och ner längs med hela avenyn, ja. Kör på. Ja. Men att gå fram och tillbaka på samma gata eller gå fram och tillbaka på samma torg, det köper jag. Då är du inne med ett absolut, område. Det köper jag. Vi ska liksom på väg mot avenyn nu så. Ja. Vi ska inte, jag köper det att gå fram och tillbaka på stället. Mm. Det har du helt rätt i. Okay. Men om man får flytta på sig och gå så är det lugnt. Vad jag vet. Underbart att samarbeta med. Så, men vi kommer inte vara här. Det är ju som man säger. Är man på samma ställe, då måste man söka tillstånd. Och då bryter man skjutset med reglerna. Om man har en förstärkare. Det är allmän sammankomst är väldigt känsligt. Ja. Och det är väldigt, vad är allmän och vad är inte allmän. När får man ha det, när får man inte ha det. Jo, men ja, absolut, jag förstår det. Men vi jobbar med det här varje dagligen. Med just de här tillstånd och liknande. Okay. Just när det kommer till en förstärkare, där går skillnaden. Du får ju yttra dina åsikter. Ja, mycket du vill. Ja, sådär. Men just när det kommer till sådär. Men vi kommer gå härifrån sådär. Grymt. Tänk också på ljudvolymen. Yes. Inte för övrig. Ja, fortsätt fin kväll. Detsamma. Var safe om mig. Gud välsigna. Gud välsigna er. Tack så mycket. Halleluja. Halleluja, halleluja. Jesus är Herren. Och tack Gud för svensk yttrandefrihet. Halleluja. Och Jesus, han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern förutom genom Jesus. För du så älskade Gud vår värld att han utgav sin enfödde son. Så att alla de som tror på honom inte ska gå förlorade utan få evigt liv. Jesus kom inte till världen för att fördöma världen, men så att världen genom honom skulle bli frälsta, mina vänner. Vi vill säga till er att det finns en väg att bli frälst. Det finns en väg att bli fri. Det finns en väg som är värd att gå på. Värd att leva för. Slösa inte din tid på förgängliga ting som en dag kommer att försvinna. Utan lägg din tid på en värdefull Gud som älskar dig. Och då kommer din tid att bli värdefull, min vän. Jag predikar ingen död religion.
när du ska upprepa massa regler och lagar och du har inte ens fått kontakt med Gud och du känner inte Gud och Gud är långt, långt borta. Utan jag predikar för dig med en relation som du kan få med Herren, halleluja. Du kan få uppleva nåd, frid, glädje. Du kan få uppleva att Gud är närvarande när du ber. Det är en helig, ren relation som vi har med Herren Jesus Kristus, halleluja. Jesus, han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern förutom genom Jesus. Men vi lever i en ond värld, mina vänner. Vi lever i en ond värld där gott har blivit ont och ont har blivit gott. Människor tror att ondska är någonting bra nu för tiden. Man går på små barn, man går på sig själv. Man bedrar sig med synd. Man ser moral som någonting där det går att välja mellan. Människor har verkligen valt en ond väg. Och bara Jesus Kristus kan rädda dig från din fördärv. Bara Herre Jesus kan blåsa liv i ditt liv. Jesus, han är alfa och omega, vår början och vår slut. Jesus är klippan till vår frälsning, klippan till vår frid, klippan till vår ro. Jesus är grunden till vår tillfredsställelse. Omvänd dig, min vän. Omvänd dig innan det är för sent. Omvänd dig innan det är för sent. Åkalla namnet Jesus innan det är för sent. Det kommer komma en dag du kommer stå framför Gud. Och han kommer döma dig efter dina gärningar. Det finns en helvete och det finns en himmel. Vare sig du vill eller inte vill. Alla som inte har Jesus Kristus på den dagen ska sannoliken smaka den andra döden, helvetet. Men det är inte Faderns vilja att någon av er går förlorad. Det är inte Faderns vilja att någon av er smakar den andra döden. Men ni har själv valt. Ni har själv valt att leva i fördärv. Ni har själva valt att leva i ogudaktighet. Mina vänner, synden leder bara till mer synd. One night stand leder till mer synd. Plötsligt har man one night stand och sen dumpar den där grabben dig och sen gör du abort och mördar ett barn. Så synd leder till mer synd. Synd är orättfärdigt och gudaktigt i grunden. Synden bedrar dig, förstör dig, får dig att gå förlorad. Synden är roten till den sits du är idag. Men Jesus kan möta dig, halleluja. Du behöver inte sitta med vänner och dricka alkohol och tro att det kommer göra dig lycklig utan Jesus att knacka vid dörren. Och alltså, de som hör min röst öppna så ska jag äta en måltid med dig. Det är sannoliken bättre att äta med Jesus än att sitta och slösa sin tid och bränna bort sina hjärnceller. Men ont har blivit gott och gott har blivit ont. Och Jesus är här för att frälsa oss. Jesus är frälsaren, världens frälsare. Jesus är inte en individs frälsare. Jesus är världens frälsare. Det finns kraft i namnet Jesus. Det finns frid i namnet Jesus. Det finns helande kraft i namnet Jesus. Det är inte för sent, min vän, att omvända sig. Det är inte för sent, min vän, att åkalla namnet Jesus och bli frälst. Det är inte för sent, min vän, att vända om från det som har dödat dig, förstört dig och komma till han som vill ge dig liv och liv i överflöd. Det är inte för sent, min vän, att vända dig tillbaks till Gud. Det är inte för sent, min vän, att börja tänka logiskt. Att det krävs en skapare för det ska finnas en skapelse. Det är inte för sent. Det här är inte för sent. Jesus är densamma igår, idag och i all evighet. Du kan bli räddad. Låt inte din stolthet, min vän, få dig och separera dig från en helig Gud. Låt inte din naivitet. Ateister, ni är lika mycket religiösa som en. Ni tror på en bomb som ni aldrig har sett, upplevt eller känt. Men ändå tror ni på det. Och ni tror att vi är de religiösa. Vakna upp. Vakna upp från er koma som ni ligger i. Vakna upp från er koma. Omvänd er till Jesus. Omvänd er till han som faktiskt älskar dig. Din pojkvän som inte har satt ringen i din finger älskar inte dig. Han ligger med dig och kommer dumpa dig nästa dag. Han älskar inte dig. Du har bara utnyttjat. Människor har utnyttjat dig. Det är så tragiskt. Halleluja, Gud. Det är så tragiskt. Men Jesus,
Han är inte här för att utnyttja människor, han är här för att frälsa och rädda människor. Han är här för att hjälpa människor, han är här för att möta dig var du är. Men du behöver komma närmare Gud. Du behöver ta steget närmare Gud och åkalla hans namn. Säg Jesus, om du finns, rädda mig, hjälp mig, befria mig. Fräls mig, Herre, jag känner inte dig. Men jag vill lära känna dig. Jag vet inte hur, jag har inte tro. Jag tvivlar, men hjälp mig. När jag var 16 för 4 år sedan, då levde jag precis som ni gör. Jag levde i synd, tack och Gud, tack gode Gud. Så gjorde jag ingen gravid, för att leva med skammen att ha varit grunden till att ett barn är död. Tack gode Gud, att du inte har den synden på mig. Hur kan man leva med den synden på sig? Man kan vara på frid hos Gud. Man är fördömd dag och natt. Man tror att man är glad och det är my choice. Men sanningen är den att man är fördömd dag och natt. Så får du se ett barn springa upp till sin mamma och pappa, så kommer du tänka på dina val som du har gjort. Men Jesus, han kan rädda dig från din fördömelse. Är du fördömd, så kan Jesus bara hjälpa dig att sätta dig fri. Är du fördömd, så kan Jesus helga dig. Är du fördömd, kan Jesus rena dig. Är du fördömd, kan Jesus hjälpa dig. Men du behöver åkalla namnet Jesus. Omvänd dig från din synd. Omvänd dig från din synd. Bedra inte dig. Bedra inte dig. Unga tjejer och killar, bedra inte er. Bedra inte er. Ni på riktigt gud bort. Jansen är bedra inte er. Att leka kola och köka och supa. Bedra inte dig. Det är inte din tillfredsställelse. Rabbi Jesu en Messie, Herren Jesus, som gav sig hjälp på korset, halleluja. Han är grunden till din tillfredsställelse. Han är alfa och omega. Han fanns i begynnelsen. Utan begynnelsen fanns inte Jesus. Omvänd er från synd, begär lust. Det finns på riktigt människor, om de inte röker i en timme, då skakar de, för de har inte frid. Vilken sorglig verklighet. Människor är bundna av droger, av nikotin, av sex, av alkohol. Gud välsignar Sveriges polis. Halleluja. Gud välsignar dem och Gud bevarar dem. Och räddar dem och hjälper dem från allt ont. För vi lever i sannoliken en ond och kaotisk värld. Sannoliken en ond och kaotisk värld. Att människor inte förstår skillnaden mellan rätt och fel, moral och omoral, ljus och mörker. Ni behöver omvända er, människor. Vakna upp från er illusion. Vakna upp från en mörker. Vakna upp innan det är för sent. Vakna upp innan det är för sent. Ni står i kö och slösar värdefull tid för att supa löst en liten stund. Vilken tragisk verklighet. När jag var 16 för 4 år sedan, så räddade mig Jesus. Han kan ge dig sann lycka i livet. Han kan ge dig en sann tillfredsställelse i ditt liv. Omvänd dig. Omvänd dig när det är för sent. Kom till Jesus som är vårt ljus. Jesus är vårt ljus. Ni lever i mörker. Ni lyssnar på demonisk musik och ni bedrar er med synd. Omvänd er, mina vänner. Tiden är nära och Guds rike är nu här. Omvänd er från synden. Synden är ingenting att leka med, mina vänner. Omvänd er. Omvänd dig. Jesus kan möta dig var du är. Du behöver omvända dig. Kom till frälsaren Jesus. Kom till sanningen som är Jesus. Kom till livet som är Jesus. Big Bang eller ny andlighet har inte hjälpt dig. Dina antidepressiva har inte satt dig fri. Men Jesus kan och är kapabel att sätta dig fri. Jesus är kapabel. Gud, synd är en. Synd leder till mer synd. Sluta döda dig med synd, utan omvänd dig, halleluja. Jesus kan möta dig, min vän. Du behöver se att syndens lön är död. Lönen för den synd du gör är död. Du behöver komma och omvända dig och ta emot nåden från Gud, nåden från Jesus. Du behöver säga ja till nåden från Jesus.
Du behöver tacka ja till Guds barmhärtighet innan du går förlorad. Du är redan förlorad utan Jesus. Men det finns nåd för dig, min vän. Det finns nåd för dig, min vän. Det finns nåd för dig, min vän. Omvänd dig. Omvänd dig innan det är för sent. Omvänd dig. Så många människor röker och får lungcancer. Vad är er viset på riktigt? Vad är människors viset? Att man på riktigt spenderar pengar på droger och alkohol för att döda sig själv. Är det så mycket ni älskar era liv? Är livet så lite värdefullt? Omvänd dig. Jesus kan frälsa dig och sätta värde i ditt liv. Jesus kan sätta värde i ditt liv. Omvänd dig. Omvänd dig. Människor, omvänd er. Det är inte därför vi hatar eller dömer er, utan vi är här och vittnar om den Jesus som har satt oss fria. Och han kan sätta dig fri. Det är en sagofigur. Bibeln är skriven av 60 och över 40 författare under olika årtionden. 66 böcker, profetior. Det är värt att kolla in på. Omvänd er, sluta låta människor utnyttja era kroppar. Jesus är Herren, halleluja. Jesus, jag älskar Jesus. Får jag säga någonting? Jesus är Herren, halleluja. Du är lite suttit här om du älskar Jesus. Omvänd er, mina vänner. Herren Jesus kommer döma levande och döda. Omvänd er. Omvänd er. Sverige, omvänd dig. Din dom är nära. Omvänd dig när Jesus kommer tillbaka och dömer levande. Det är lika skatt hur mycket ni vill nu. Det är själva tron att en bomb skapade oss. Och det är väldigt religiöst. Man kanske ser mig som en religiös fanatiker, men själva tror ni att en bomb, ingenting skapade oss alla. Det är att man bedrar sig. Sluta bedra dig och omvänd dig din synd. Sluta leva i lögn och omvänd dig din synd. Sluta låta killar utnyttja tjejer och omvänd dig och inse att du har satt värde i er kroppar. Allt är så mycket fel, allt är så fel på den här världen. När jag var 16 för 4 år sedan så omvände jag mig. Gud gav mig en fin fru. Gud visade mig. Om du älskar någon, då utnyttjar du det. Du sätter ringen på hennes finger. Du behöver Jesus. Jesus kan frälsa er, rädda er, befria er. Omvänd er, för Guds rike är nära. Och tro på evangeliet om Jesus Kristus. Jesus är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern förutom genom honom. Du tycker det? Golgata kors för 2000 år sedan. Kör. Hur älskade Gud vår värld att han utgav sin enfödde son. För var en som tror på det inte ska gå under utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son för att döma världen utan för att världen ska bli frälsta genom honom. Mina vänner, vi är inte här för vi vill döma er. Vi är här för vi har uppenbarat. Vi har sett någonting. Vi har sett Herren Jesus Kristus. Och han har uppenbara sin underbara frälsning för oss. Och vi är här för vi älskar er. Vi är här för Jesus Kristus älskar er. Och vill att ni ska komma in till hans rike. Mina vänner, det är en mörk tid. En verkligen mörk tid. Där människor lever i ångest, i depression och i rädsla. Varför? För ni har valt att vandra i mörket. Idag kan ni vandra i ljuset och bli Guds barn. Idag kan ni bli frälst. Idag kan Gud föra er från mörker till ljuset, från död till liv. Halleluja. Vi är här för ni är på väg att gå förlorad. Vi är här för den underbara nyheten att idag kan ni bli frälst och vara Guds barn. Vandra inte i mörket, för då kommer du gå vilse. Och när du går vilse så kommer du till slut leda till döden. Det står i Bibeln att en väg kan verka vara rätt för en människa, men till slut leda till döden. Det är därför Herre Jesus sände sin son till världen, för han ska visa oss vägen till ljuset. Så kom till ljuset, där finns det frid. Kom till ljuset, där finns det sanningen. Kom till ljuset, där finns det livet. Herren Jesus säger att han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern utom genom honom. Halleluja. Vi är här för vad Jesus Kristus, vad han gjorde i Golgata kors. Vi är här för er. Vi är här för er som inte har Herren Jesus. Han kommer tillbaka snart och han ska döma var och en.
Gud kommer snart och han ska döma var en. Och är ni redo när han kommer? Är ni redo? Vill ni stå inför honom döm? Eller vill ni stå inför honom rättfärdig? Halleluja. Så Herre Jesus Kristus, han kom till orättfärdiga människor för att vi ska finna liv hos honom. Jesus, han var en människa. Det finns ingen svekansmön, ingen fel och brist på honom. Han var Guds son som kom ner för att bli slaktad för oss, för att vi ska få liv. För att vi ska få liv. Är det någon av er som vill ha liv? Kom till Jesus. Är det någon av er som lever i ångest och depression? Lever ni lyckligt? Det är bara Gud som kan ge er lycka, mina vänner. Sluta vandra som döda zombisar. Vi kommer inte finna livet genom det. Vi kommer inte finna lycka. Kom till sanningen. Kom tillbaka till era skapare. Han har skapat er för ni ska vandra med honom. Han har skapat er för ni ska ha en relation med honom. Snälla mina vänner. Alla vi har avfallit. Det står att Guds ögon ser ner på jorden. Han finner ingen som söker honom. Alla vi har avfallit från hans härlighet. Så han kom ner för dig och mig. Ja. Vandra inte i mörkret. Det är inte roligt, för jag vandrar där. Jag gick vilse i livet. Jag hatade Gud. Jag förbannade Jesus och jag dog i min synd. Det står i Bibeln att syndens lön är döden. Men Guds gåva är evigt liv i Jesus Kristus. Idag kan du vara Guds barn och vara med honom. Vi är här för Gud är en förlåtande Gud. Vi är här för Jesus vill förlåta dig. Han älskar dig. Jesus Kristus älskar dig. Ta emot hans kärlek och hans nåd. Han är en förlåtande Gud. Han vill att du ska blicka dig framåt av det han har gjort. Det är därför vi är här och vi pekar på Golgata kors. Halleluja. Vi är här för att säga till er att Jesus kan sätta er fri. Ja. Ni kan bli fria idag, fria människor, fri med Gud. Ja. Och det är så underbart att ha friden med Gud. Jag och mina bröder, vi är som främling här på jorden. Varför är vi främlingar? För Gud har fört oss från den här världen till hans eviga rike. Halleluja. Hans eviga liv, hans Halleluja. Eviga rike. Och en dag, vi som tror på honom, vi ska stå inför honom. Rena och fläckfria. För vi har blivit tvättade genom lammets heliga blod. Halleluja. Hans blod har tvättat oss ren. Och vi ska stå inför honom rättfärdig och bo hos honom för evigt. Och idag, mina vänner, ni som inte har fri, ni som lever i depression, Jesus kan sätta er fri, verkligen. Han kan sätta er fri. Amen. Han har sett mig fri. Jag är lycklig och glad för jag har Gud. Men har ni Gud? Känner ni er en Jesus? Om ni inte gör det så kan ni lära känna honom idag. Medan ni andas, var en som hör detta. Medan ni andas det på grund av Guds nåd. Han vill ge er en tid och omvända er. Himmels porten är öppen för var och en nu som andas. Men det kommer en tid där porten ska stängas och ni kommer inte kunna komma in. Jesus säger, den som hoppar försöker hoppa över mig. Han är en tjuv och en rövare. Men Jesus han säger, den som kommer igenom mig ska bli frälst. Så mina vänner, kom här, kom igenom Herre Jesus, gå till honom. Ja. Öppna ditt hjärta för honom, ja. Så ska du bli räddad. Jesus säger, den som bekänner mig för människorna, så ska jag bekänna honom inför min fader. Halleluja. Och det är den bästa som finns, när Jesus bekänner dig inför fadern en dag. Mina vänner, snälla, ta emot Herre Jesus, så ska du finna meningen i livet. Jesus säger, jag är livet. Halleluja. Han är livet. Utan honom så har vi ingen liv i oss. Ja. Vi vandrar automatiskt i mörkret. Men om ni vill vandra i ljuset idag så kommer ni vandra i sanningen. Och när ni vandrar i sanningen så har ni Gud. Ta emot faderns vittnesbörd, mina vänner. Att han sände sin underbara son för dig och mig. Jag är absolut inte här för skojs skull. Jag var en av er innan. Jag älskade att festa. Jag parkerade min bil för 5 år sedan i Heden. Och jag dog i min synd. Och jag ropade efter Gud. Jag sa, Gud, om du finns så snälla kom och rädda mig. Mm. Jag såg ett ljus från ovan och kom och rädda mig. Jesus säger att han är världens ljus. Var en som vandrar i ljuset ska inte vandra i mörket mer. Mina vänner, är det någon av er som känner sig rädd? Vad är det? Vad är det som händer?
Vi lever i en mörk värld och ni vandrar i mörket. Det är därför vi är här, för att säga till er: kom till ljuset. Ja. Jesus pratar om två vägar i Bibeln. En bred väg, och den breda vägen kommer leda till fördärvet, leda till döden. Ja. Och den vägen är syndens väg. Men Jesus, han vill att vi ska gå den smala vägen. Som få människor finner. Det är därför vi är här och pratar om Jesus. Ta den smala vägen, så ska du få evigt liv och liv i överflöd. Det var en blind man som Jesus helade. Och när den blinda mannen blev helad, så bekände han Jesus. Han sa: Jesus, det var han som har helat mig. Men människorna, de trodde inte på honom. Och när Jesus fann honom, så sa Jesus: vill du tro på han som har helat dig? Jesus. Och den blinda mannen sa: vem är han, Herre, så jag kan tro på honom? Jesus sa: det är jag som du talar med. Och mannen tillbad Herren Jesus. Han trodde på Jesus. Han blev helad. Han var blind, den mannen, men han kunde se. Han kunde se Herren Jesus. Tro på det här, mina vänner. Ni förlorar ingenting, men ni kommer vinna allting om ni tror att Jesus är Guds son. Halleluja. Om du med din mun bekänner att Jesus Kristus är Herre idag, och du tror i ditt hjärta, du tror i ditt hjärta att han har dött för dig och återuppstod från efter tre dagar, så ska du bli räddad. Du ska bli räddad och finna livet. Jesus är den som finner mig, finner livet. Men den som hatar mig älskar döden. Mina vänner, älskar inte döden. Älska inte döden. Älska honom som har övervinnit döden. Halleluja. Han är uppståndelse och livet. Halleluja. Och ni behöver inte frukta döden idag. Halleluja. Är det någon av er som är rädd? Ja, är det någon av er som är rädd för att dö? Ni behöver inte göra det, för jag är här och pratar om han som har övervinnit döden. Halleluja. Och hans namn är Jesus Kristus. Han är den enda vägen till Fadern, säger Jesus. Varför? För han är den smorde, den utvalde för att dö för mig, för dig och mig. Han kom ner för oss, för han älskade oss. Han vill omfamna dig idag. Han vill beskydda dig idag. Och vi som vandrar med Jesus, vi är saliga människor. Inget är viktigare än att vårt namn är skrivet i livets bok. En dag när Gud ska öppna boken. Och om inte din namn är skrivet i livets bok, så kommer du gå förlorad, mina vänner. Snälla. Wow. Det är en tid för er att omvända er. Gud har sänt evangelisteri för det goda budskapet. Den som tror blir inte fördömd. Halleluja. Den som tror blir inte fördömd. Ja, yes. Men den som inte tror är redan fördömd, eftersom han inte trodde på Faderns vittnesbörd. Mina vänner, jag är absolut inte här för skojs skull. Jag kunde gjort så många grejer idag, men jag är här för det är så viktigt för er att lära känna Herren Jesus. För ni är på väg att gå förlorad, och det är inte roligt om ni dör i eran synd. Det står i Bibeln att syndens lön är döden. Och döden, Bibelns död, är separerad från Gud. Leva i mörket, men ni behöver inte göra det idag, mina vänner. Idag kan ni finna livet. Halleluja. Kom till Herren Jesus, han älskar dig. Ja. Han bryr sig om dig. Han hatar inte dig, han vill inte fördöma dig. Han har inte kommit hit för att fördöma oss. Han har kommit hit för att rädda oss. Säg ja till räddningen. Huset brinner nu, och vi försöker säga till er: kom ut, huset brinner. Ja. Jesus ska rädda er. Han är den enda frälsaren, det finns ingen annan frälsare. Hans namn betyder frälsare. Namnet Jesus betyder frälsaren. Ta emot det han har gjort för dig och mig. Halleluja. Så ska du finna alla svar. Ja. Alla svar, ja, i det här livet. Ja. Varför är jag här på jorden? Du är här för att Jesus vill att du ska vandra med honom. Han vill uppenbara sin underbara kärlek för dig. Säg ja till det. Idag kan du bli fylld av Guds ande. Idag kan du bli fylld av kraft och hans kärlek. Idag kan du bli född på nytt. Idag kan du bli Guds barn. Idag kan han föra dig från död till liv. Halleluja. Vi är här för att Jesus älskar er, och vi älskar er. Ja. Vi vill inte ni ska gå förlorade, mina vänner. Se på er. Finner ni någon lycka? Har ni den sanna glädjen? Nej. Den här världen kan inte ge er någonting. Den här världen kommer köra slut på er. Och det står också med fiende i Bibeln: låt han inte bedra er. Han kommer för att stjäla, slakta och mörda. Ja. Och han har lurat er, ni har blivit lurad. Men kom till sanningen, så behöver ni inte bli lurad mer.
Jesus, det jag sa innan, han säger att han är sanningen. Och den som vandrar i sanningen ska vandra i ljuset. Jag är här för att säga att Jesus, Gud är ljus. Han är ljus. Låt hans ansikte stråla över dig. Han kan befria dig, mina vänner. Jag har levt i rädsla länge nu, men Jesus har satt mig fri. Jag lovar dig, gå hem och bara ropa efter Gud så ska han svara dig. Jag bara är här för att ni ska bli frälsta. Jag bara är här för att jag gillar er. Jag kommer inte hit med hat, ilska mot er. Utan jag kommer hit för att ni ska ha en relation med Jesus. Så en dag ni kan komma in till hans rike. Kom genom honom, säger Jesus, och bli frälst. Om det är någon av er, jag kan säga vad nyfikenhet kan göra. Det finns en man i Bibeln som hoppade upp i en, klättrade upp i ett träd på grund av nyfikenhet. För att se Jesus. Jesus, han är Gud som helar. Blinda ser, lama går, då överhör och till och med de döda uppstår när Jesus kommer och besöker den personen. Och Zacchaeus heter han kommer för att han var nyfiken på vem Jesus är. Och när han klättrade upp i träden så såg Jesus honom och sa: Zacchaeus, hoppa ner från trädet och ät. Idag ska vi äta hos dig. Mina vänner, om ni sitter och äter med Gud så ska ni finna alla svar. Ni ska få frid och glädje. Den sanna friden och glädjen som finns hos Gud. För ni lever inte fri. Jag vet att ni lever i ångest och ni är deprimerad. Varför lever ni i ångest och deprimerad? För ni inte har Gud. Vi är här bara för att ni ska lära känna Jesus. När ni lär känna Jesus så är vi jätteglada. Då är ni välsignade, då är ni salig. Kom till er Jesus, mina vänner. Han älskar er, han bryr sig om er. Jag är inte efter materialtesting. En Ferrari kommer inte göra er glada. Pengar kommer inte göra er glada. Ni kommer fortfarande att leva i depression. Men sök efter Gud så ska ni finna honom. Jesus säger, sök så ska du finna. Be och ska du få. Bulta så ska dörren öppnas för dig. För var den som söker han ska finna. För var den som ber han ska få. För var den som bultar ska dörren öppnas för. Så öppna ditt hjärta för Jesus Kristus. Be efter honom. Ropa efter Gud. Ropa med kraft i sig Jesus och behöver dig. Ödmjuka dig för Gud så ska den heliga anden ska fylla dig. Han ska fylla dig. Jesus idag räcker fram ett glas vatten till dig. Och han vill att du ska dricka på den vattnet. Och du ska smaka på den heliga anden. Hur god han är. Och nu när ni har smakat av det levande vattnet. Så ska ni aldrig törsta igen. Halleluja. Jesus har kommit ni hit till jorden för att tvätta människornas fötter. Han är så ödmjuk, en gentleman som säger, jag står utanför dörren och knackar. Han bara knackar era hjärta och vill att ni ska öppna era hjärta för honom. Ja. Vi brinner för att ni ska komma till Jesus. Vi brinner för att ni ska finna meningen med livet, mina vänner. Gå inte in och drick en fulla nästa dag. Nästa dag vaknar ni upp med en bakis och ångest. Drick från hans källa. Alkohol, droger, ni fyller er bara med hat och ilska. Det kommer inte hjälpa er. Ja. Drick från det levande vattnet som finns hos Herre Jesus. Säg Jesus, jag vill dricka från din källa. Halleluja. Så ska ni få dricka från hans källa. Jag och min broder har smakat av Jesus levande vatten. Och det är så gott. Halleluja. Det går inte att jämföra med Jesus vatten, med alkohol och sprit, mina vänner. Finn Jesus Kristus, sök efter honom. Ni ska finna meningen med livet. Ja. Gud välsigna vare som hör denna underbara budskapet om Herren Jesus. Amen. Amen. Halleluja, Jesus Kristus är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern förutom genom namnet Jesus Kristus. Vad jag ser runt med människor, jag ser en desperathet som många av er har. Ni är desperat av att söka efter lycka, glädje, hopp och liv. Hopp kommer ni aldrig finna i en hopplös värld. I en värld där mörkret omfamnat i kedjorna har knutit fast er, synden har begravat er, så finns det inget att söka efter i den här världen. Och det är därför för vi är så hopplösa, så vi, det är så synd om oss människor.
Därför Gud sände sin son, Herren Jesus Kristus, så att alla de som tror på honom skulle bli frälsta, befriade, helade och försonade i kraft av Jesu blod. Låt mig ge dig ett hopp, min vän, att det inte finns en ångest så stark, en frihund så fred, självmordstanke så djup, som Herren Jesus inte kan befria dig, hela dig och sätta dig fri ifrån. Bedra inte dig med synd, alkohol, one night stand, som leder till mer synd. Synd efter synd efter synd. Till slut har man så mycket synd i sig som man tror att man lever, men man är död. Man tror att man är lycklig, men sanningen är den att din depression har tagit över. Du tror att du vandrar i någon lycklig, men sanningen är den att dysterheten har bara gjort dig till en fånge. Är vi här för att predika fina och vackra ord till dig? Nej. Vi är här för att predika att Guds son Jesus kom och dog för en synd. Och han uppstod i kraft på den tredje dagen. Han med döden besegrade döden. Jesus, när han kom in i graven, så var graven alldeles för svag för Herren Jesus. Graven var alldeles för liten för Jesus storhet. Graven var alldeles för smal för Herrens bredhet av majestät. Och det finns ett namn att åkalla, min vän. I djupt av din hopplöshet, i djup av din synd och av din orenhet, så finns det ett namn att åkalla. Det finns ett blodsårar på Golgata kors. Idag är jag 20 år och när jag var 16 så mötte jag Guden Jesus Kristus. Åh, om ni bara kände Jesus. Om ni bara kunde uppleva hans frid och hans glädje. Om ni bara kunde uppleva hans befrielse till ande, kropp och själ. Ni är slavar för synden. Ni är slavar för synden, människor. Ni har bedragit er med en falsk tillfredsställelse och ni tror att det kommer vandra för evigt. Varför går så många av er på antidepressiva? Varför träffar så många av er en psykolog, en kurator, en psykiater? Varför försöker ni finna hjälp för er andlighet? Det är för att ni har levt i hopplöshet. Ni har levt i en falsk syn på synd. Som att synd skulle vara djupet och klippan till din tillfredsställelse. Synden kan inte rädda dig, befria dig, hjälpa dig eller göra dig lycklig en lång stund. Vad synden gör, mina vänner, synden är som en drog. Du får en kick i stunden och sen får du en dropp. Och du måste ha mer och mer och mer utav det för att hålla din dopaminnivå hög. Men när du får möta Guds son, lammet som gav sig själv för syndare. När du får möta namnet Jesus, konungen Jesus, Guden Jesus, härskaren, frälsaren, befriaren och helaren Jesus. Amen. När du möter Halleluja. Honom så kommer han omvandla dig. Han kommer omfamna dig med sin kärlek. Han kommer rädda dig med hans nåd. Han kommer befria dig genom hans blod. Han kommer hela dig genom hans sår. Det finns en kraft i namnet Jesus. Och det har ni mist på, mina vänner. Ni har gått miste om Guds härlighet. Ni har gått miste om Guds härlighet. Ni har levt i en bedragenhet alldeles för länge, Sverige. Omvänd er. Omvänd er innan det är för sent. Omvänd er, mina vänner. Bibeln säger att vi ska omvändas för Guds rike nära och tro på evangeliumet. Jag kallar inte det att tro någon filosofi, någon religion, någon bedragenhet. Jag kallar dig till den levande Guden Jesus, den levande frälsaren, den levande helaren som kan möta dig var du är just nu. Det drog inte kunde göra för dig. Det sexet inte kunde göra för dig. Det cigaretterna, det alkoholen, det tobaken inte kunde göra för dig. Det kan Jesus. Jesus kan sätta dig fri. Han kan frälsa dig. Han kan för en gångs skull i ditt liv ge dig hopp, liv och glädje. Men vad är det som drar dig från Jesus? Vad är det som får dig att inte åkalla namnet Jesus? Människors stolthet är en livsfarlig synd.
stolthet säger och gör så att vi tror att vi kan allt, vet allt. Vi är bäst och vackrast. Vi är här för vi har en underbar nyhet till er. För var en som trodde på det namnet Herren Jesus ska bli frälst. Mina vänner, om ni inte vandrar i ljuset idag så betyder det att ni vandrar i mörket. För ljuset och mörket har ingenting med varandra att göra. Idag kan ni bli frälst och bli Guds barn. Om ni väljer att vandra i ljuset. För om ni vandrar i ljuset så kommer ni inte leva i depression, ångest och i rädsla. Men om ni har valt att vandra i mörket så kommer ni automatiskt att gå vilse. Ni kommer bli rädd, ni kommer leva i fruktan. Men Herren Jesus, vi är här för att peka på vad han gjorde i Golgata kors. För han vill sätta människorna fri. Jesus säger till alla människor, kom till mig alla ni som arbetar och tyngd och bördor. Så ska jag ge er fri. Halleluja. Är det någon av er som fruktar döden? Tänk på han som har övervunnit döden. Hans namn är Jesus. Idag vill han sätta dig fri från depression, ångest och rädsla och allting du går igenom. Så kan Herren Jesus Kristus rädda dig. Mina vänner, ni finner inte glädje i alkohol, sprit och droger. Ni kommer på förleder djupare och djupare ner. Ni är på väg att dö och gå förlorad, mina vänner. Jesus säger, den som hatar mig älskar döden. Älskar inte döden. Tänk på han som har övervunnit döden. Hans namn är Jesus. Han kan sätta dig fri. Han kan rädda dig och ge dig liv igen. Jesus säger, jag vill ge dig liv och liv i överflöd. Mina vänner, det står att syndens lön är döden. Men Guds gåva är evigt liv i Jesus Kristus. Det står att Gud ser ner på jorden. Han finner ingen rättfärdig. Ingen som söker. Alla vi har gått. Har ni alla Bibeln? Vi har avfallit från hans härlighet. Så Herre Jesus, kom ner som en människa för att dö för dig och mig. Mina vänner, låt er inte Satan bedra er. Han hatar er. Han vill lura er. Men Jesus Kristus vill sätta er fri. Han vill att ni ska finna honom så ni kan finna livet. Och vad är meningen med ditt liv? Han har skapat dig för att du ska vandra med honom. Han har skapat dig för att han vill uppenbara sin underbara kärlek till dig. Genom hans heliga liv så kan du, genom Lammets blod så kan du få förlåtelse. Jesus, om du bekänner dina synder för honom så ska du få förlåtelse. Amen, bro. Jesus Kristus älskar dig, min vän. Snälla, gå hem och läs Bibeln. Gå hem och be till Gud. Sök efter honom så ska du finna honom. Vi är här för er, mina vänner. Vi är här för ni har valt att vandra i mörket. Och vi vill bara säga till er, det finns en annan väg. Det finns ljusets väg. Det finns fridens väg. Det finns sanningens väg. Om ni vill vandra i sanningen idag så kommer ni automatiskt att vandra i ljuset. Jesus säger att han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern utom genom honom. En dag kommer vi alla dö och stå inför Gud. Han ska samla alla rättfärdiga på ena sidan och alla orättfärdiga på andra sidan. Mina vänner, stå inte på den orättfärdiga sidan för då kommer ni dö. Stå på rättfärdiga sidan så kommer ni finna liv. Och det eviga livet som väntar på dig och mig om du vill tro på det. Den som tror på namnet Jesus ska bli fri. Den som tror på namnet Jesus ska få glädje och svar. Och vad är meningen med ditt liv här på jorden? Gud har ett plan för var en som tror på honom. Så ska hans plan uppenbaras för dig. Varför du är på jorden. Amen. Gud älskar dig. Halleluja. Gud vill inte fördöma dig idag. Så han kom ner till jorden för att förlåta dig. Ta emot hans förlåtelse. Och ta emot det han har för dig. Ni, många av er har testat så många saker. Men har ni funnit frid och glädje? Har ni funnit frid och glädje? Ni kan bara finna den sanna friden när ni vandrar med Jesus. För det är han som har skapat dig och mig. Han har skapat himmel och jord och allt som rör sig här. Många av er säkert lever i depression. Men idag kan ni bli befriad. Om det är någon som undrar vad meningen med mitt liv är. Meningen med ditt liv är att du ska lära känna sanningen. Och sanningen har ett namn. Sanningen är Jesus. Han var den smortade utvalda för dö för dig och mig. Mina vänner, kom till Herren Jesus. Medan ni andas så är det på grund av Guds nåd. Jag är inte här för skojs skull. Jag är här för dig, för du är på väg att dö.
Du är på väg att gå förlorad. Men kom till honom som har det eviga livet. Jesus Kristus vill att alla människor ska komma in till hans rike. Men många av er har sagt nej till Gud. Och ni har vänt bort er till er. Och gått en annan väg. Men idag, mina vänner, låt hans ansiktes ljus lysa över dig. Halleluja. Finn friden hos Gud. Jesus säger, sök så ska du finna. Ber så ska du få. Bulta så ska dörren öppnas för dig. Öppna ditt hjärta för Gud. Bekänn dina synder för Gud. Allt vad Jesus vill ha är en förkrossad ande. En förkrossad själ som ropar efter honom. Var en som vandrar i ljuset ska inte vandra i mörket mer, säger Jesus. Idag kan ni föras från död till liv. Från Satans barn kan ni bli till Guds barn. Från mörket till ljuset. Du så älskade Gud vår värld att han utgav sin underbara son Jesus Kristus. För var en som tror på det namnet ska inte gå förlorad. Ni är på väg att gå förlorad för ni inte tror på det namnet. Så mina vänner, Jesus har inte kommit hit för att fördöma dig. Han har kommit för han vill försona dig. Han vill förlåta dig. Han vill hjälpa dig och det är bara han som kan hjälpa dig. Snälla mina vänner, omvänd er från era synder. Omvänd er och kom till Jesus. Så ska ni finna svar i livet. Om det är någon som inte tror att Jesus är sann. Jag uppmanar er att gå hem och ropa efter Gud. Så ska Jesus komma och uppenbara sig för dig, mina vänner. Sex, pengar, alkohol, droger kan inte fylla dig. Det finns bara en grej som kan fylla dig. Och det är Jesus. Så ta emot honom. Så ska du finna allting. Du kommer vinna det eviga livet. Halleluja. Halleluja mina vänner, Jesus Kristus är vägen, sanningen och livet och ingen kommer till Fadern förutom genom honom. Jesus är det namnet av vilket vi kan bli frälsta. För Bibeln säger att det har givit oss ett namn av vilket vi kan finna frälsning. Och det är endast hos, bara hos det heliga namnet Jesus. Känner du dig hopplös min vän för ditt liv? Har du ingen glädje, har du ingen ro, är du redo att ge upp så ger du dig hopp att Jesus kan vara klippan till din frälsning. Jesus kan rädda dig, frälsa dig, befria dig och hela dig med vän. Ropa efter Jesus, ge inte upp. Ropa efter namnet över alla andra namn. Gud som har kommit ner som människa. Gud som har kommit ner, som har gett sitt liv för människor genom Jesus Kristus. Han kan omfamna er, mina vänner, han kan rädda er. Han kan befria er, för Jesus, han har besegrat döden, min vän. Du behöver inte frukta döden, kommer någon skjuta mig, kommer någon hugga mig. För om du tillhör Jesus, då har du besegrat döden med honom, halleluja. Omvänd synden, min vän. Synden är det som plågar dig, synden är det som bedrar dig. Synden är den som leder dig mot ett fördärv, helvetet. Men Herren Jesus, han kom och han gav sitt liv för syndare som oss. Så att vi genom honom skulle finna nåd hos Gud. Omvänd er mina vänner innan det är för sent. Omvänd er mina vänner från begärlös och gudaktighet. Allting som bedrar dig och som har bedragit dig. Du finner ingen lycka i synd, min vän. Utan Jesus kan frälsa dig. Jesus är klippan till vår lycka, till vårt hopp, till vårt ljus. Jesus är världens ljus. Och alla som vandrar med Jesus ska inte gå i mörkret, utan vandra i ljuset. För Jesus är ljuset, mina vänner. Omvänd er, Sverige. Omvänd er från synd som har smutsat ner er. Synden har smutsat ner er, mina vänner, med Jesus. Genom hans blod kan rena er. Han kan rena fläckarna. Han ger dig hopp och liv, min vän. Omvänd dig. Omvänd dig från din synd. Bibeln säger att syndens lön är död. Syndens lön är död. Sluta bedra er med mänsklig filosofi. Som att världens största bomb skulle skapa en sådan perfektion. Vem försöker ni lura?
Vem försöker ni lura? Ni har bara lurat er själva. Ni har bara distanserat er från hopp, liv och glädje i Jesus. Med filosofi som ska rättfärdiga er synd. Ni behöver frihet från synd. Ni behöver inte rättfärdiga synden. Ni behöver bli fria från synden. Och Jesus kan frälsa dig, rädda dig och befria dig från synden. Det finns ingen öl, vodka eller vin som är så god som släcker din törst i jämförelse med Jesu dyrbara frälsning. För när han hängdes på korset, mina vänner, så tog han din och min synd på sig. Herren Jesus tog din och min synd på sig. Så att vi genom honom, genom hans blod, hans sår, hans uppoffran på korset skulle finna räddning hos Gud. Vad som var omöjligt för oss, mina vänner, det blev möjligt för Gud. Vad som var omöjligt för oss, för vår destination som var ner till fördärvet. Vad som var omöjligt för oss att rädda oss själva, det gick inte. Därför sände Fadern sin son. Därför sände Fadern sin son så att vi genom honom skulle bli räddade. Så att vi genom honom skulle bli räddade. Omvänd er. Bibeln säger att de som syndar är slavar för synden. Bara för att ni får göra vad ni vill betyder inte det att ni är fria. Men även att ni är bundna. Ni är fångar för lusten, för dig själv, för synden. Så fort du får en begär så går du på den. För du är bunden för synden. Du har ingen kontroll över ditt liv. Därför du behöver Jesus. Därför du behöver ett möte med Jesus. Bara ett möte med Jesus kan rädda dig och frälsa dig och befria dig, min vän. Bedra inte dig med synd. Omvänd dig, min vän, innan det är för sent. Omvänd dig, min vän, innan det är för sent. Bibeln säger att en dag kommer vi alla dö. Och då kommer domen. Det finns en allvar. Vill du bedra dig med att ingenting skapade allting? Eller vill du faktiskt gå in och se om det finns någon som älskar dig, som har skapat dig? Om det finns någon mening med ditt liv? Meningen med livet är inte att leva för karriär och strunta i sina barn. Dricka på en lördagkväll och bli bakfull på en söndag morgon. Jobba som en galning hela veckan och tänka på pengar, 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 pengar. Och så dör du en dag och din bil kommer inte följa med dig. Din båt kommer stanna här. Dina pengar, din bankkonto, det kommer någon annan att ta över. Du kommer inte ha det, min vän. Men vad händer när du dör? Vad händer när du dör? Antingen så har vi blivit skapade av Big Bang, vi dör och allt blir svart. Eller antagligen så finns det någonting mer med livet. Något mer värdefullare som är värd att leva för. Som är värd att gå in och se, vad är den här Jesus? Vem är han som alla kristna så mycket pratar om? Är han bara en sagofigur? Eller har varje kristen upplevt nåd, frid och frälsning från Gud? Amen. Känner du dig fördömd? Är du fördömd av olika val som du har gjort? Kan du inte sova på nätterna? Är du deprimerad? Försöker du lösa dina problem med alkohol och med antidepressiva? Försöker du lösa dina problem genom att prata med en psykolog eller kurator? Eller träffa en psykiatriker för att ge dig en massa droger? Det hjälper inte, min vän. Det hjälper inte. Vad du gör, du bedövar ditt samvete. Du bedövar dina sår som du har från ditt förflutna. Men Jesus, han vill hela dina sår. Det är ingen sagofigur jag predikar om. Alla arkeologer går till Bibeln för att hitta historiska städer. Bibeln är en bok som är värd att gå in på och se. Stämmer verkligen det här? Men på grund av vår stolthet, vi är så stolta och naiva i Sverige. Vi är så stolta och naiva. Att så fort man säger Gud, oj oj oj, de är religiösa. Men man förstår inte att själv lever man i religiös levnadssätt. När du säger till att ingenting skapade allting, välkommen till klubben, du är religiös. Du har inte bevis för det, du har inte sett det, du har inte upplevt det. Du är religiös. Skillnaden är, min vän, att jag predikar ingen religion, för jag predikar att Jesus Kristus är uppståndelsen och livet. Och alla som åkallar namnet Jesus kan bli frälsta.
Jesus är alfa och omega, vår början och slut. Jesus kan möta dig, sätta dig fri, frälsa dig, hela dig, befria dig och försona dig med Fadern. Du är bunden av kedjor, du är bunden av dig själv, du är bunden av Fadern, du är bunden av dig själv. Halleluja, Gud välsigne. Alkohol kommer inte läka dina sår. Droger kommer inte läka dina sår. Sluta bedöva dig själv med någonting så förgängligt. Sluta lägga din tid på någonting som inte har någon värld, utan se om ditt liv har någon mening. Jag säger att du är värdefull, men du behöver omvända din synd. Synden har bedragit dig. Synden gräver ett grav för dig. Synden får dig att leva i depression och ångest. De antidepressiva har inte hjälpt dig. De kommer aldrig att hjälpa dig. Men det finns ett namn över alla andra namn som har kommit och gett sig själv för oss. Halleluja. Han tog vår synd, vår skam, vår dom. Amen. Han tog vår fördömelse på Golgata kors. Han tog vår mörker på sig och omvandlade till ljus. Yes. För Jesus är världens ljus. Amen. Alla som vandrar med Jesus ska inte vandra i mörker, utan vandra ljus, för Jesus är ljus. Omvänd dig, min vän. Omvänd dig, min vän. Du kommer förmodligen aldrig se mig igen. Men medan jag går här, så måste du lyssna på mig. Vi pratar om Herren Jesus, han älskar dig. Han har en plan för våran som tror på honom, en underbar plan. Och det eviga livet som väntar för våran som tror på honom. Och idag kan du bli frälst och bli Guds barn. Okej? Okay? Och du filmar med just nu. Vad sa du? Filmar du med just nu? Jag kan ta bort det om du vill. Men det är det vi pratar om Herren Jesus. Ja, jag pratade, jag sa det precis till dig. Han är befrielsens serafen. Han kan möta dig var du är, men du måste ödmjuka dig och bekänna din synd inför honom och säga: Jesus, jag är en syndare, ha nåd över mig. Jag ropar till dig, sätt mig fri. Jag är trött över mitt liv. Jag är trött över hur jag lever. Jag är trött över vad jag gör. Halleluja, Gud välsigne er. Det är uppenbart att komma och rädda dig, befria dig och hela dig, min vän. Det finns hopp för syndare. Jesus är mänsklighetens hopp. Filosofi kommer aldrig hjälpa dig. Bedrägeri kommer inte försöka hjälpa dig som gav sig för syndare. Vi har ingenting att vara lyckliga för, människor. Vi är fulla med begärlöst. Världskrig efter världskrig, kalla kriget och den här kriget och den här kriget. Vi har ingenting att boasta om. Vi är onda i roten. Egoistiska, lögnaktiga, lustfulla bedrägningar. Vi bedrar människor. Vi har verkligen ingenting att vara lyckliga över. Yes, amen. Kolla bara en timme av ditt liv. Hur mycket ondska du besitter, du ljuger, du svär, du hånar. Du hjälper inte till, du är egoistisk. Det är därför du behöver Jesus. Det är därför du behöver bli rörd av den äkta kärleken, Jesus. Amen, halleluja. Därför du behöver bli berörd av hans nåd. Du behöver få en syndanöd. Det går inte bra för dig, min vän. Alla dina båtar kommer hamna i döden en dag. Dina bilar och rikedomar. Tänk att människor satsar på sin karriär än att spendera tid med sina barn. Så pengargiriga har vi blivit. Vi behöver omvända oss. Omvänd er, mina vänner. För Guds rike, när man tror på evangeliumet om Herren Jesus Kristus. Amen. Amen.